Jag har sedan jag var barn ridit och tränat hästar och det är min stora passion. Och när jag fick erbjudande efter jag var färdig som veterinär att forska på hästar och träning så var det ett självklart val för mig att fortsätta med forskningen. Jag heter Marie Rodin, är veterinär och professor i husdjurens anatomi. Jag forskar framförallt på hästars rörelsemönster, hur vi kan upptäcka om de har ont och diagnostisera ortopediska sjukdomar bättre. Jag forskar även på hundar och kors rörelsemönster för att även förstå hur de förändrar sitt rörelsemönster när de blir halta eller får ont. Och en viktig del i den forskningen som vi gör är att försöka förstå djurens ansiktsuttryck. Så vi tittar på både hästar och kor, hur de förändrar ansiktsuttrycket när de har ont eller när de är stressade. Och för att förstå djurens rörelsemönster så använder vi oss av teknik som höghastighetskameror där vi sätter markörer på hästarna och extra utmaningar i hästar som rör sig i extra gångarter som tölt och pass och även travhästar som rör sig i enorma hastigheter. Det finns tröghetssensorer man kan sätta på hästarna och den senaste teknikutvecklingen har gjort att man kan använda AI och datorseende för att analysera hästarnas rörelsemönster. Det blir extra utmanande med hästar som tränas väldigt hårt att kunna upptäcka då i ett tidigt skede när en skada är på gång och att kunna förebygga det istället för att de drabbas av allvarliga kroniska skador. För att man ska förstå vad som är en sjukdom så måste man veta vad som är normalt. Och därför har vi gjort många normalvariationsstudier för att titta just på hur djur i sin normala situation rör sig och hur det kan variera mellan individer och olika raser. Och kunskapen vi får fram om hur djuren förändrar sitt rörelsemönster, det kan vi använda senare i tekniska lösningar för att med automatiska system övervaka djur och då kunna upptäcka och identifiera djur som har problem.